Det är roligt. Jag har köpt nya bilar. Vem är det? Kimmy. Och... Ja, just det. Idag ska jag köra mina nya bilar. Jag ska ställa om dem eller... Förlåt. Antingen ska jag ställa om dem eller så åker jag hämta bilar i mitt warehouse. Kolla. Är det du, Kasper? Ha? Som kollar på videon? Din. Är det du som kollar på videon? Din. Ja. Nej, jag spelar in själv. Igår fick jag 300 miljoner och så spänner jag allting bara på bilar. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Great, so it's available for pickup at our nearest location, sir. Just de här bilarna kan vara asnygga. Om den kan köra över bilen då. Smörja. Där ska vi visa, nej just nu, vi är på den. Det är precis som att göra så. Motortrycken får vägdäck mot offroad.
Nej, jag skit. Ja, min bror spelar GTA och mycket mer. Just hans YouTube-kanal heter Lus. Du kan få hit din YouTube-kanal. Mm. Lukas Mårtsson. Han är Lukas Mårtsson heter. Du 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 du. Nu hoppa på. Hej. Nu. Så. Ska jag där. Nej, man kan inte öppna dörrarna här. Nej, men jag måste ju. Nej, jag undrar om jag kan ha glitch så man kör in den där garaget. Eller garaget. Vad fan är det? Det som låter. Svara då. Inte min katt och glor på mig. Varför glor du på mig, Gibson? Ja, exakt. Okay. Kolla nu, det är så. Jag tycker inte det är så klart. Jo, det är ju. Sen, där. Det är till jävla klapppolis där. Begas!
Just the answer, Robert. The collect okay, that's all. The heart my new I am. Så just det snabbt ska ta in mig så jag får köpa här. Så. Han kan ta de här där va? Kolla ner på Klara. Kolla ner. Agenda 1, 1, 1. Nej. Sen är det suppressor såklart. Det är på alla mellanspel. Boss, it's me. Look, this garage space in the building's still available. Honestly, it's amazing. Just take a look on Dynasty 8, see what you think. Okay, nej, jag orkar inte göra det. Jag ska bara se ifall... Ja, några... Nej. Så. Jag är gärna in på jakt med Kalin, för det är min andra kanal också. Men jag jagar på. Eller jag... Ja. Min kompis, eller jag och pappa, eller... Ja. Nej, det är inget jag har. Gå gärna in på den och prenumerera. Jag la ut en video i förrgår. När jag smög på ett rådjur med min gräsdräkt. Eller lövdräkt. Ja, fast utan jag var. Jag ska bara köra bort till huset, sen tycker jag att vi avslutar den här videon. Jag ska på kalas. Sen är det bara fint. Jag skrev det i kommentaren. Jag tycker att han ska ta käften. Ja. Bye bye.